Hej allihopa! Idag har jag tänkt att göra en collective haul för att jag har samlat på mig lite saker nu under ungefär en veckas tid. Jag har också handlat lite saker inför tre olika Halloween-sminkningar som jag kommer lägga upp den här veckan som kommer. För jag är jättetaggad inför Halloween och jag ska även ha en Halloween-kväll med mina bästa kompisar. Jag ska bara poängtera innan också att jag har höstlov nu och jag kommer kunna lägga upp ganska många videos den här veckan. Kanske varannan dag till och med, eller var tredje dag. Och om ni har några videoförslag så är det bara att lämna dem nedanför. Och jag ska som sagt redan göra tre stycken Halloween-tutorials. De är redan utplanerade, men jag vill jättegärna höra vad ni vill ha för videos. Men nu sätter vi igång med min haul. Så jag tänkte att vi kan börja med det som jag har köpt som hör till mina Halloween-sminkningar så att ni kan ana lite grann vad jag ska göra kanske. Och det första jag har köpt är två stycken fetfärger, ansiktsfärger. En svart och en vit. Och de här kostade 39 kronor styck. Man kan köpa de här på alla teater- eller utklädningsbutiker. Sen så har jag köpt en liten flaska med flytande latex så att jag kan göra lite sår och sånt där. Den kostade också 39 kronor. Sen så köpte jag en liten flaska med fejkblod och det här är 31,6 ml. Och det är så här lite geggigt blod. Och den här kostade också 39 kronor. Och sista grejen som jag köpte var en svart peruk. En helt vanlig lång peruk. Och den här kostade 99 kronor. Sen om vi går lite vidare in på förvaring så har jag köpt en sån här akrylhållare som rymmer 8 stycken läppstift. Och jag har velat ha en sån här superlänge för att jag har velat ha mina favoritläppstift i en sån här så jag kan ha framför min hurts. Jag tycker att det ser väldigt snyggt ut och så kan jag lätt komma åt mina favoritläppstift. Och den här kostade mig 69 kronor. Sen till lite mera smink så har jag ett redskap och det är en sån här puderpuff. Och som ni ser så har den en sån här rem här och då tänkte jag att jag ska ha den på handen när jag sminkar mina kompisar för att inte förstöra resten av sminket. Och den här kostade faktiskt bara 10 kronor. Sen så har jag köpt en sminkborttagning för jag har velat testa den här väldigt länge. Jag vet att några fick den här i en glossy box för ett tag sedan och jag har väldigt gärna velat testa den. Och det är Garnier's Eye Makeup Remover 2-in-1. Man ska då skaka den så att båda de här vätskorna blandas med varandra. Och så står det att den snabbt tar bort makeup och så har den också lite så här näring för ögonfransarna. Och den här minns jag inte riktigt vad den kostar. Jag tror att den kostar ungefär 30 kronor. Sen faktiskt den enda sminkprodukten för den här videon är ett lipstain. Och jag har köpt ett sånt här för inte alls så länge sedan. Det är Max Factors Lipfinity Lip Color 24 Hours. Och den jag redan har heter Forever Precious och jag tror att den är i nummer 21. Men jag är inte säker. Men nu så köpte jag en till i nummer 55 som heter Sweet. Och det här är en jättefin höstfärg och det är den jag har på läpparna just nu. Jag är så himla imponerad av de här lipstainen. Det kommer i ett set utav två så här. Och först så har du själva stainet då. Så här ser färgen ut. Och det är i konsistensen utav ett läppglans i princip. Och så målar man då på det på läpparna och så väntar man i ungefär 60 sekunder eller tills läpparna har torkat. Och sedan så tar man med step 2 som är ett vanligt läppbalsam. Och det här ska då låsa in färgen och ge lite återfuktning till läpparna. De här är så galet jäkla bra. Jag tror att de kostar ungefär 140 kronor. Det kan vara lite dyrt tycker jag, men jag tycker att de är så värda det. För det här är den enda läppprodukten som jag har hittat som håller hela skoldagen verkligen. Och det tycker jag är väldigt viktigt för att mycket av de läppprodukterna som jag använder till skolan brukar försvinna efter typ första lektionen. Och jag kan rekommendera det här till alla som vill ha en långvarande läppfärg. Sen vidare till lite kläder så har jag först en långärmad tröja ifrån Nelly.com. Och den är beige och ser ut så här. Det är en off-shoulder sweatshirt typ och så har den lite text där och så sen på sidan här så har den lite spetsdetaljer och på ryggen så står det också någonting typ och på ärmen så är det ett märke där och den här kostade 199 kronor. Sen så har jag köpt tre saker från Gina Tricot och först så är det en benvit blus som ser ut så här. Och jag tycker om den här super mycket. Den var faktiskt på Gina Tricots rea som håller på nu. Alltså jag älskar när de har random rea så man inte har en aning om det. Och den här kostade 124,50. Sen till den blusen så hittade jag ett jättefint statement halsband. Och ni vet redan att jag älskar statement halsband. Det är en guldkedja och sen ser halsbandet ut så här.
Och jag minns inte vad det här kostade. Jag tror det var 50% på 149 kronor eller något sånt där. Och jag tycker det var så himla fint och kommer passa superbra till den här blusen, tror jag. Den sista produkten för den här videon är en kofta ifrån Gina Tricot. Och den är vinröd och en så här lång kofta med två stycken fickor här nere. Och den är jättegosig och den är finstickad. Den är verkligen så skön och den påminner mig så mycket om hösten, för att man vill bara gosa sig upp i den här hela kvällen lång och bara titta på film. Så jag hoppas att ni tyckte om den här videon. I så fall kanske ni kan ge den tummen upp. Och sen får ni gärna kommentera nedanför lite videoförslag som ni vill ha den här veckan. Sen får ni gärna kommentera nedanför om ni har någon aning om vad jag ska göra för Halloween tutorials, för det kan vara kul att se vad ni gissar på. Sen vill jag tacka så hemskt mycket för 600 prenumeranter. Jag har inte riktigt bestämt mig för om jag ska göra en giveaway eller vad jag ska göra för slags video. Men det får ni gärna kommentera nedanför också vad ni tycker att jag ska göra för något. Så glöm inte att ta hand om varandra och pussa på dem ni tycker om. Och så ses vi i nästa video. Hejdå!